Ja, välkomna hit ska ni vara. Vi är på Globala torgets scen på bokmässan i Göteborg. Och här ska vi snart dra igång ett samtal om, som också har klimattema som de flesta andra. Jag ska passa på att tipsa också om någonting som händer om en halvtimme. Då blir det klimatteater, strutsdansen, en halvtimmes lång föreställning som kommer att äga rum i den andra scenen rakt ner här, som bakom de svarta skynkena. Så missa inte det. Men nu så fortsätter vi prata klimat, och också klimatriksdagen finns med i det här inslaget. Vi försöker ju gärna koppla de stora, viktiga globala frågorna till böcker och kultur, som ju är bokmässans liksom signum. Så det är roligt att vi har ett förlag här. Wahlströms förlag ska prata på temat planetet, klimaten och framtiden. Vad kan vi göra? Och den som ska leda det här samtalet, det är Elisabeth Lundqvist från Klimatriksdagen. Varsågod, ordet är ditt. Ja, då skulle man hålla mot hakan så här och sen följa med. Hörs det? Jag heter Elisabeth Lundqvist och jag ska prata med författarna här som sitter till den här boken som heter Planeten, klimatet och framtiden. Och vad kan vi göra? Och författarna är här Åsa Kalmer och Anja Gatto. Gatto, ja, precis. Ja. Kan ni presentera er själva lite utförligare? Absolut. Jag har jobbat som journalist i många år och skriver också barnböcker. Framförallt skönlitterära barnböcker som jag ger ut på B. Wahlströms förlag. Och jag har forskat inom hållbar konsumtion, hållbar omställning och har även en bakgrund från civilsamhället och jobbat med internationella frågor där. Och jag har jobbat 40 år som mellanstadielärare, och hade jag fått den här boken i min hand när jag jobbade som lärare hade jag blivit väldigt glad. Det fanns inte några sådana här genomgripande böcker om klimatet på min tid. Så tack för mina kollegor att få tacka. Nu undrar jag, vad var det som fick er att skriva den här boken? Tyckte ni att det saknades någonting? Det gjorde vi, och det var så att för 2,5 år sedan så disputerade Åsa kring just det här hållbar omställning och hållbar konsumtion. Och jag var på Åsas disputation och åkte därifrån full av inspiration och liksom engagemang och kände att wow, här finns så mycket spännande att prata om och skriva om. Och tänkte att vi med våra olika kompetenser, Åsa med sin forskarbakgrund och jag som journalist och van vid att skriva för barn, borde kunna göra någonting tillsammans kring de här frågorna. För att det är ju barnens framtid som det handlar om. De behöver kunskap och engagemang i frågan, helt enkelt. Ja, och det är väl så ni börjar. Vad är det för framtid ni vill ha, barnen? Och då är det så genomgripande. Ni börjar med att vad var det som gjorde att det blev så här nu? Och sen går ni igenom för kapitel om ekosystem, hur de fungerar, om rättigheter, har naturen har rättigheter, biologiska mångfalden, hur kommer tekniken, vår konsumtion, ekonomin, till och med cirkulär ekonomi, så sent som donut-ekonomin har ni med där och förklarar, resor hit och dit. Vi får fakta i alla de här områdena. Och så säger ni genomgående, följer ni upp med frågorna, vad kan du göra? Vad kan företagen göra och vad kan politiker göra? Och när de har fått all den här kunskapen, då undrar jag, vad ska de då göra med den här kunskapen? Vi har tyckt att det har varit väldigt viktigt att sätta in klimatkrisen, klimatfrågorna, biologisk mångfald i ett sammanhang, i samhället. Just det här som du tar upp, det historiska perspektivet, varför vi har hamnat där vi är idag. För vi tror att genom att få den här kunskapen så kan barnen också använda den på ett mer konkret sätt. Alltså att det inte är bara alarmistiska budskap om hur dåligt det ser ut, utan också en förståelse för varför. Och att det också går att förändra. Därför att det är vi som
vi människor har skapat det samhälle och de system som vi lever i idag, och de går också att förändra. Precis, och sen så som du säger så återkommer vi hela tiden till de här olika nivåerna, att vad kan du göra och vad kan politikerna göra, vad kan företagen göra, för att vi tror att det är viktigt att lyfta det till en strukturell nivå, alltså att en gemensam nivå, att barnen inte känner att det här ansvaret, oh, det vilar bara på mina axlar, utan snarare att de ska få kunskap för att kunna ifrågasätta och att de kan se att, kolla, det finns saker som både politiker och företag kan göra. Jag kan påverka dem att göra det, men det är de som måste gå före. Samtidigt så kan det också finnas en slags tröst eller liksom någonting som ger energi också att faktiskt känna att man kan ändra saker i sin egen lilla vardag. Att jag vet att bara för att jag har köpt den här klänningen begagnad så räddar jag inte världen. Men det känns ändå väldigt mycket bättre att den är begagnad än att den är helt nyproducerad. Att det liksom är... Det är inte den enskilda handlingen som kommer göra skillnaden, utan det är liksom en normförskjutning. Att vi tillsammans hjälps åt att förändra normerna och påverka de som faktiskt kan förändra stort. Jag tänker på att ni, i förordet så står det ju att ni vänder er till en 12-åring ungefär och uppåt. Men då är man ju ganska ensam. Men man får ju faktiskt uppmaningar i boken att ta upp i skolan vad man kan göra eller med kompisar. För att det är ju bara tillsammans som man egentligen känner att det blir kraft bakom vad jag gör. Och klassrummet är ju en väldigt bra plats. Och då undrar jag, varför valde ni inte att göra en lärobok som jag hade efterlyst? Det här är ju en för enskilda. Vi har nog tänkt att barn lär sig mycket om klimatet i skolan idag. Men vi har också velat stimulera eller inspirera till samtal hemma. Inspirera till att barn ska ta de här samtalen med vuxna i sin närhet. Hemma vid köksbordet eller mormor och morfar eller mostrar eller vad det nu kan vara. Eller vuxna som man möter. Och att också barn och vuxna ska läsa den här boken tillsammans. Mm. Så det måste inte vara i skolan, även om vi tror att den kan fungera väldigt bra där. Mm. Det finns ju en väldigt fin läraranledning till den att ladda ner på förlagets hemsida så att man kan använda den i skolarbetet. Mm. Men jag vill också säga det, jag är ju själv förälder till barn i målgruppen och jag tyckte att jag hade ganska bra koll på miljö- och klimatfrågor innan vi började det här arbetet. Men jag har inte alls lika bra koll som Åsa naturligtvis, eftersom jag inte forskat utan är bara allmänt intresserad. Och jag har ju lärt mig väldigt mycket ändå genom att skriva den här boken. Mm. Och jag tror faktiskt att många vuxna kan lära sig mycket genom att läsa boken också. För att den förklarar allting på ett ganska enkelt sätt. Och mycket är ju sånt som man vet någonstans är dåligt. Att, ja, men det här med fliskläder, det är ju inte bra. Men varför är det inte bra? Jag minns inte riktigt. Det har bara fladdrat förbi. Och här får man veta då varför det inte är bra och hur man kan skydda miljön från de farliga fliskläderna som man trots allt har hemma till exempel. Bara ett jättelitet exempel. Men jag tror att vuxna kan ha ut mycket av att läsa den också. Så därför ville vi inte heller bara isolera den till skolans värld. Nej. Men jag tror att den kan vara till nytta för lärare, verkligen. Och finns det en lärarhandledning är det perfekt. Men jag tänker här nu klassrummet och att man agerar. Det är ju att agera som känns skönt att vara flera. Men också, det är då jag är en del av omställningen. Och om jag har lärt mig saker i skolan och vill ta reda på varför, vad ska jag då göra? Och som lärare har jag sett barn växa framför mina ögon. Därför de håller på med verkliga saker. Om man via nyheter får... Alltså, de får i sig så mycket. Hur tänker ni med det här med klimatångest och deras framtid som är bestulen? Nej, men det där är ju någonting som vi har tänkt väldigt mycket på när vi har skrivit boken, för att det är ju en svår balansgång. Vi har ju tyckt att det har varit väldigt viktigt att inte undanhålla någonting för barnen. Vi får inte ljuga för barnen, vi får inte försköna verkligheten, för då litar de inte på oss. Nej. Men samtidigt så kan vi ju inte måla upp en så mörk bild att de känner att allting är kört. Och det är lika bra att fortsätta shoppa och käka kött och flyga till Thailand liksom. För snart kommer ändå planeten gå under. Alltså, ja. Det gäller att hitta en balansgång. Men däremot så tror vi ju att om vi ger barnen sammanhangen och förståelsen för varför det ser ut som det är och hur det går att förändra och påverka, så skapar vi också en slags känsla av trygghet och kontroll i en väldigt liksom förvirrad och alarmistisk värld.
Och det är ju, jag tycker det är intressant att du säger det här, att du ser hur barnen växer med kunskap. Mm. Och att kunskap faktiskt kan lindra ångest och oro. För det är ju precis den tanken som vi har haft. Och vi har ju också velat betona väldigt det här som du är inne på med just det här att vi kan göra saker tillsammans. Mm. Att det finns en väldigt kraft i det kollektiva. Mm. Att engagera sig tillsammans för det som man tycker är svårt. Alltså det, vi behöver engagera oss för klimatet, men det kan kännas väldigt hjälplöst och hopplöst kanske att göra det på egen hand. Mm. Så vi vill ju också inspirera till att göra det tillsammans och också prata om att det är viktigt att vi pratar om framtiden. Vilken typ av framtid vill vi ha och hur kan vi komma dit? Ja, och det saknas ju visioner från politiker. Jag vet inte om de kan föra oss till rätt vision, för jag hör den inte. Men barn har ju visioner. Och jag tänker också på det här med rättvisa. Ett barn är ju otroligt känsligt för orättvisor. Och de lever mitt i en enorm orättvisa. De vet att Pakistan rinner bort, men de kan gå och köpa ny telefon. Eller vad gör man med, vad tycker ni om det här med orättvisan? Det har ju varit väldigt viktigt att lyfta klimaträttviseaspekten i det här. Och just peka på att klimatkrisen är en väldigt orättvis. Det är en orättvis kris. Och att vi ser det väl som att barn, många barn har ju någon slags naturlig, som du säger, de har naturlig känsla för vad som är rättvist och inte. Och det är en väldigt viktig del att belysa, både det att ja, men i Sverige lever vi som om vi har fyra jordklot, men inte alla i Sverige. Det är en viktig aspekt, medan andra i världen drabbas hårt redan nu. Pakistan nämnde du till exempel. Så att lyfta de delarna och liksom ha det nära. Och där är ju också ja, men där är också en svår balansgång i att säga att det är vi i vår del av världen som förstör mest. Det är vi som bär det största ansvaret. Och att inte tynga barnen allt för mycket med det, utan kanske vända det då till någonting. Att det gör också att vi har störst chans att förändra. Vi har jättestor chans att påverka genom att göra saker tillsammans i vår del av världen. För det blir ju också, jag menar, precis som Åsa sa, så är det ju även inom Sverige så har vi ju klasskillnader. Och vissa barn åker utomlands, flyger flera gånger om året till exempel. Andra gör det kanske aldrig. Och gör så. Och vissa konsumerar jättemycket. Andra får bara begagnade saker hela tiden. Och även där handlar det ju om att liksom se att vissa av oss har faktiskt chans att påverka jättemycket. Ja, och vi vuxna, vi har ju byggt upp ganska mycket skydd. Jag känner ju själv nu i alla de här kriserna sedan 2015 som jag gått igenom att för att orka leva måste man ju skydda sig. Men de kan ju inte det på samma sätt som vi kan. Hur tycker ni att de ska skydda sig bäst? Vad har ni något att säga om det? Där tänker jag de är så sårbara. Men att vi vuxna har ett enormt ansvar i att visa att vi tar oron på allvar. Vi tar barns oro på allvar och att visa att vi också agerar. Därför att väldigt mycket av oron och ångesten kommer ju från att man ser att det händer ingenting. Det är kris, men det händer ingenting. De politikerna gör ingenting, de vuxna fortsätter som alltid och så vidare. Så där måste vi vuxna visa att vi lägger allvar bakom det vi säger. Och att visa att vi är beredda att förändra oss. Alltså så att vi visar, jag menar, min äldsta, hon är 10 nu och det går ju att resonera väldigt väl med henne kring vilka val vi gör i vardagen till exempel. Förklara varför vi tog tåget till utlandssemestern i sommaren och inte flög till exempel. Och det förstår ju hon, och jag tror precis som Åsa säger att det gör ju också en känsla av att jag kan lita på mina vuxna liksom, att de gör vad de kan liksom. Och sen försöker jag ju också säga att vi gör ju alla så gott vi kan. Vi kan ju inte göra allt, liksom. Men resonera liksom kring varför vi väljer som vi gör. Och också tror jag att uppmana till att påverka
i, alltså att engagera sig i skolan och liksom, mm. I de sammanhang man, där man kan påverka. Jätteviktigt. Och när jag jobbade som lärare så var föräldrarna ganska sura på mig. För att där kom barnen hem och ifrågasatte massa saker som föräldrarna. Jag var liksom pain in the ass för dem. Att, vad håller ni på med där i skolan? Det blir väldigt jobbigt för mig om jag ska gå och köpa kravmärkt och så. Ja. Men är det något ni tycker vi saknar i pratandet om boken? Är det något som inte har kommit fram som ni tycker vi ska... Nej, men det sista du var inne på tycker jag ändå är viktigt och roligt. För det är ju en sån effekt som jag i alla fall ser på barn som har läst boken. Hur de plötsligt börjar ifrågasätta och bli ganska jobbiga för sina vuxna också. Och fråga just det där. Men ja, det där var ju... varför har du köpt den där egentligen? Är inte det dåligt för miljön liksom? Mm. Aha, och nu gick den sönder till och med. Och då ska du lämna tillbaka den och kvittera ut en ny. Varför då? Om den gick sönder på två dagar... Varför ska du då ha en ny som är så dålig liksom? Mm. Och det blir ju jättesvårt för de vuxna att värja sig. För att apropå det här med skyddet liksom, så tänker jag att vi vuxna är bra. Dels är vi liksom oroliga för att skapa dålig stämning. Mm. Alltså, jag kan tycka att det är jättejobbigt att ifrågasätta vad du gör kanske. Mm. Men barn har ju inte alls det filtret. De säger, Nej. Det där är fel. Ja. Varför gör du så? Ja. Och det är ju väldigt härligt. Och det där är ju liksom också en slags inneboende aktivism som de har. Mm. Apropå den känsla för rättvisa som vi var inne på tidigare. Men också det här att vi kan göra saker. Mm. Den effekten har vi ju sett. Vi hade ett väldigt härligt skolbesök till exempel här i våras som slutade med att hela klassen skanderade strejk, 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 strejk. Mm. Och lärarna såg ju både lite förskräckta men också väldigt upprymda ut. Ja. För nu insåg de att nu skulle barnen gå tillbaks till rektorn och demonstrera utanför hennes klassrum och strejka. Liksom. Mm. Och den effekten vill man ju gärna ha, tänker jag. Mm. Nej, men jag tänker också att ta barns frågor på allvar, även om man är hemma eller mormor eller farmor, men också i skolan. Om man utgår från dem och de får ta reda på och äga kunskapen, så om man hjälper dem så kan de hitta uttryck för det, alltså agera, och att det blir deras makt som ni börjar med, att kunskap är makt och att man måste lotsa dem till de kanaler. Och de växer så in i helsike om man får låta dem göra utställningar, påverka från bibliotek, gå till företag och fråga varför gör ni så här, varför säger ni så här. Och det är en viktig bit. Absolut, och sen så tror jag också att väldigt mycket handlar ju också om våra föreställningar, vi vuxna. Hur vi föreställer oss att barn vill ha saker. Mm. Alltså våra föreställningar om vilken typ av kalas de vill ha. Mm. Vilken typ av presenter de vill ha. Och där har ni ju många tips på hur man kan göra istället. Absolut, hur man kan göra saker annorlunda. Men jag tror att det är väldigt lätt att vi vuxna fastnar i en bild av vad vi tror att barnen förväntar oss. Mm. Och där tror jag de flesta vuxna med barn runt omkring sig känner igen sig. Det här med julfirande till exempel har ju inte alls med klimatet att göra. Men just att man lätt tror att man gör saker för barnens skull. Ja. Men egentligen vill de kanske ha något helt annat. Är det superviktigt att köpa nya presenter till varandra till exempel, eller är det roligare att göra en aktivitet? Och där är det lättare eller svårare i vissa områden beroende på var man bor. Absolut är det så. Och den här diskussionen ska ju inte heller fastna i hur man liksom gör när man går på kalas. Men jag tänker att det handlar om den här frågan som Åsa var inne på tidigare. Vilken framtid vill vi ha? Att för barnen är det ju inte lika självklart att vi ska fortsätta leva så som vi har gjort hittills. Nej. Utan där har vi ju en möjlighet att tänka nytt. Mm. Och det är också lättare kanske för dem att ifrågasätta varför vi gör som vi alltid har gjort, så att säga. Och tänka att varför vi kan göra så här istället. Mm. Och vad behöver vi göra nu för att vara på en plats, för att vara i ett mer hållbart samhälle om 20 år? Mm. Vad behöver vi göra här idag? Ja, vi står alla inför en svår omställning. Vi kommer känna många förluster och de är också utsatta för avundsjuka. De åker till Thailand och vi åker bara sån där railsbuss. Så att det är tufft, men vi måste ta det. Och som vuxna. Så är det. Jag tackar för ert. Jag har gjort den och den finns att köpa på... Den finns här nere faktiskt. Mm. Så att den finns på ett bord där nere. Man får jättegärna köpa boken där. Vi kommer stå där och signera den. Och man får gärna stanna och prata en stund om man vill det. Jag tackar. Tack så jättemycket.